det är snarlika förhållanden här i Japan som det är i Sydkorea. Och fågelvägen ser du ungefär 13 mil till OS-staden Pyeongchang. Så att landslaget laddar upp här i rätt del av världen så att säga. Och gör det med att träna både förmiddag och eftermiddag. De blandar hårdare tempopass med lite lugnare pass ut i spåren och kör även en hel del gymträning också, så att de är här på plats och laddar upp inför det som kommer skall i sikte. Och svenska landslaget har ju valt att ladda upp i Asien. Hur gör andra länder? Här tittar man till exempel på kanske den allra största rivalen, och det är ju Norge, så de valt att ladda på hemmaplan. Gjorde även det finska landslaget som så sent som igår begav sig mot Sydkorea. Norge gör ungefär detsamma i dagarna. Så att av de största landslagen inom längdskidvärlden så är Sverige rätt unika faktiskt, som har tagit sig hit för att ladda i Asien. De flesta gör det annars i hemma i Europa. Det gör bland annat Charlotte Kalla ju, som står utanför landslaget vad gäller såna här träningsläger och uppladdningsläger. Hon har valt att istället ladda upp i Europa, så att det är inte många som gör som Sverige. Vi får se om det blir ett guldval. Vi hoppas lite på det. Ja, längst för det åker Stina Nilsson, är ju ett av Sveriges allra största medaljhopp, guldhopp till och med. Hur verkar hon hantera pressen? Hon säger själv att hon inte märker av så stor press och har verkligen gått in i sin egen OS-bubbla. Det märker man framförallt på träningarna, där hon inte gör som många åkare. Så hon kanske stannar till ibland och chitchattar lite mot journalister och med tränaren, utan hon kör stenhårt. Idag så var det träning, att det sagt i alla fall, att det skulle vara en träning på samtliga åkare på ungefär 1,5 timme. Stina Nilsson körde det dubbla, så hon har verkligen gått in i sin egen zon och laddar upp på sitt eget sätt inför de här olympiska spelen. Och idag när det var dags för intervjuer så kändes det också som hon bara egentligen ville stöka av det och svara snabbt på frågorna för att sedan kunna fortsätta sin uppladdning. Så det är en väldigt fokuserad Stina Nilsson som gör de allra sista förberedelserna inför sina lopp i Sydkorea. Och till sist då, Filip, enligt uppgifter till Sportexpressen så diskuterar ju internationella skidförbunden möjligheten att lägga ner sprintstafetten. Det är ju en distans som Sverige tagit 8 medaljer i på 6 år. Vad möts det här av för reaktioner? Ja, exakt. Det som FIS pratar om, och framförallt då generalsekreteraren Sarah Lewis, är ju att man i alla fall ska se över sprintstafetten eventuellt. Göra någon form av förändring. Det kan handla om att övergå till en mixed stafett, alltså att man kör en herre och en dam istället för nu med ett herrlag och ett damlag som kör sina stafetter. Så att det är lite oklart exakt hur man vill göra om detta, men finns det i alla fall öppnat för att man ska titta på att förändra just den här grenen. Och det är många åkare här på plats som inte är helt nöjda med det, bland annat Ida Ingemarsdotter, som har varit framgångsrik och tagit både OS och VM-medaljer i sprintstafett, säger att de är lite fel ute. Och det har varit andra åkare, bland annat Theodor Pettersson, som även han har tagit flera medaljer i sprintstafett, som säger att det här kanske inte är den bästa vägen att gå. Vi får helt enkelt se hur det blir. FIS stora konferens är senare i maj i vår, och det är då som man ska ta de här stora besluten.